Jag blev väldigt glad när Right Livelihood stiftelsen frågade mig om jag kunde ta fram ett verk i det här syftet att det skulle bli ett pris. Är det någonting man som konstnär gärna vill vara del av, så är det ju sådana här sammanhang. Så att det betyder jättemycket för mig att få vara med, och jag hoppas att vi i den här formen, i den här skulpturen, ska kunna hitta någonting som kan fungera som ett pris. Jag ser ju mina skulpturer som en slags gestaltning av min kropp. Inte på ett fysiskt sätt, utan mer på ett psykologiskt plan. Och då skulle jag säga att det här tomrummet som finns med i skulpturerna, de gestaltar allt det där som rör sig egentligen emellan väggarna, det inre och det yttre. Men rent praktiskt i mitt material så börjar jag ofta med ett hålrum, som jag kallar det. Och sen utifrån det där inre rummet så växer mina former sakta utåt. Att få ordning och reda på saker, att i ett myller som kanske består just av de här hålrummen, en organisk massa, så hittar jag ändå rörelser som hänger samman och bildar en helhet. Och det har varit ett sätt för mig att också sätta punkt när jag jobbar, att se om jag kan hitta en struktur, en slags order i det jag håller på med. För mig står Right Livelihood för det mellanmänskliga. Jag läser in att det handlar om hur människor samverkar, hur människan samspelar. Och i mina skulpturer så handlar det ju också om en slags samspel. Kanske mer utifrån ett individuellt plan, men det är också lätt att generalisera. Och sen har det varit viktigt att i just det här fallet tänka att ett pris, en skulptur som ska agera en symbol, bör inte vara för komplicerad. Den ska vara rätt enkel i sin utformning. Så det har också varit en utmaning att inte låta den växa för mycket, utan hålla ner uttrycket. Och jag hoppas att man också ska kunna associera väldigt fritt när man ser den. Att det både ska finnas en känsla av att det är något fysiskt, en kropp. Och samtidigt att det är abstrakt, att det lämnar tanken fritt, så att säga. Att hitta sin egen tolkning. Ja, någonstans är det ju en stor krock. Ett material som jag aldrig skulle associera med mina verk. Mina verk har ju en slags flöde, och i det här, i mitt eget material, så finns det ju en slags eterisk känsla. De lyfter nästan, de tar in liksom ljus och fylls av någonting som är motsatsen till det här. Så att tyngden och det kompakta i det här metallmaterialet, och det som materialet då bär med sig i sin historia, det våld och den förstörelse som finns i det, blir ju på sätt och vis en kontrast till det som jag försöker uttrycka i mina verk. Jag tycker att det är otroligt symboliskt. Jag tycker att det är nästan lite magiskt att kunna återanvända ett material på det sättet, och att det kan omvandlas, ja, utifrån ett helt annorlunda sätt att bruka det på, till någonting som blir bestående och representerar det motsatta. Det är jättespännande. För mig tror jag att det kommer vara väldigt känslosamt när mina verk övergår till pristagaren. Mina skulpturer är ju mina, vad ska man säga, bebisar, eller mina verk som jag ofta har jobbat med under en lång tid. Och att de sen får landa hos en betydelsefull person som också har ägnat sitt liv åt någonting
som de har brunnit för, det tror jag kommer kännas oerhört starkt. Och såklart så är det ju också en stor ära att få vara del av en liten, liten del av deras liv eller deras, vad de så att säga bär med sig sen framöver. Jag tycker att det är väldigt spännande att Right Livelihood stiftelsen vill dela ut sina priser till någon som ingjuter mod i mänskligheten. Någon som ger hopp om en bättre framtid. Någon som har skapat någonting som också kräver, ja, att vara modig. Jag tycker att mina verk handlar så mycket om den här skörheten. Alltså att det tunna skalet samtidigt bär på en väldig styrka. Och att den kombinationen av skörhet och styrka, att den kan associeras till det här modet och det här hoppet någonstans. Det behövs båda delar. Vi behöver den här mjukheten, vi behöver öppenheten. Och samtidigt så behöver vi också använda faktiska medel och den här styrkan som finns i till exempel en metall.